titeln denna dag. Som tur är så är vädret mycket, mycket bättre än igår. I natt regnade, det var en tag risk för att dessa SM-tävlingar skulle... ...man får rätt för att det finns ett fjärde namn i favoritskalan, nämligen Christer Majbäck. Ja. Så här ser banan ut, som körs tre varv, varje varv 16,7 kilometer långt. Och vi har våra kameraplaceringar vid 6 och 12,6 på varje varv. Starta här och han gillar det här förut. Teknisk åkare som gillar det här snabbt. Ingvar Schöm ska ta ledningen uppe vid 6 km kontrollen. En ny ledare får vi. Klockan stannar på 15.24. Det är 8 på 15 km och 4 på 3 milen. 30 år, har varit med länge. Var med redan 1980 på OS. Thomas Andersson varvar och gör det som ledare. 12 sekunder före Sömskar. 41 Marie Johansson sa att det är ovanligt att han kör så hårt för den här tiden på året. Ja, de har ju en tuff avslutning här på säsongen, så att han har väl lagt in det för att han ska kunna hålla hela säsongen ut. Men han kommer säkert att räkna med dem. Och han har ju tagit, ska vi säga, nederlagen med ett leende, Gunde Svan, så här långt. Ja. Och tre SM-guld på den här distansen sen tidigare. Titelförsvarare från i fjol. Med på 15 kilometer, beroende på den där sträckningen han fick under tremilsloppet. Lasse var ju fyra på VM 50 km i Lahtis i fjol. Han fick sitt internationella genombrott med medaljer. Kortare sträckor. Det är lopp som var en stor svensk framgång med Gunde som etta, Moglin som två. 11 vill nog också ha ett ord med i laget. Christer Majbäck, tremilssegraren och tvåan på 15 kilometer. Ja, han är ju SM-kung så här långt i veckan, kan man säga. Och han blir SM-kung med en bra placering här. Mm. Han är den svensk som ligger bäst in i världscupen i år också. Och vi har haft en mycket fin säsong så här långt. Thomas Eriksson var femma på tre milen. Men gjorde ett för hans vidkommande dåligt 15 kilometer. Ja. Möjligtvis råkade han ut för en felvallning av någon slag, men han var inte bättre än 23. Det var två SM-guld på den här distansen, Thomas. 81 och 82 i Filipstad och Skövde. Vi får här en tid strax under 15 minuter. 14.57. Ja, han kan inte gjort så många femmilar, Niklas Jonsson. Jag undrar om det är hans första det här. Han är ju första år sedan i år, så att det ska bli intressant att se hur han... Forma, 15.01. Och här kommer Ramström. Han startade tre minuter efter Niklas Jonsson och han... har åkt aningen bättre. Ramström alltså i ledningen. Precis där på 14.46. Och vi antecknar då 41 och 47. Göran Wikström har passerat kontrollen uppe vid 6 km också på en fin tid. 15.00. 15.00.
noterar vi. Och Gunde får i ledartid 14.37. Då ska vi se. Det är spännande nu att se utgångstempot mellan Svan och Håland. Om det är så att Lasse Håland... Här kommer han. Och han kommer ganska fort, va? Här kommer en ny ledare igen. Han kommer att gå upp i ledningen igen. Har han 15? Det blir till och med 6 sekunder. 14.31. Bra tid på Edman är också. 15.02. ...14.45, säger vi då, för Majbäck. ...15.09,4 för Janne Ottosson. Ska vi kalla det för en försiktig öppning? Ja, det är inte samma öppning som man hade på 15-kilometersloppet. Då ledde han med 20 sekunder här. 9,9. Svan är tvåa, 6 sekunder efter. Majbäck trea, 14,6 efter. Ramström fyra, 15,6. Det är 44 kilometer kvar. Och Ottosson är en rutinerad 5 mil. Strax över 30 minuter. Klockan stannar på 30.04. I 12,6 leder alltså Niklas Jonsson. Tvåa är Dennis Andersson just nu, 35 sekunder efter. Trea Roger Claesson, 45 sekunder efter. Fyra Thomas Andersson, 57 efter. Femma Sömskar, 59. Väl göra, ja, det gör han. Det är en bit kvar. Leder med 10 sekunder ungefär. 29,55. Och så Ramström på väg upp mot placeringen vid 12,6. Ramström som ju ledde över Poromaa med 15 sekunder vid 6 kilometer kommer som ledare här också vid 12,6 kilometer. 197an där i blått. Andre man i bild. Är det mer än 15 sekunder nu, mon tro? Vad får han? 29.36. Han har ökat med 4 sekunder jämfört med Poromaa. Ramström har åkt det här partiet från förra kontrollen på 14.50. Larry Poromaa. Ramström leder det. Nu är det Sven-Erik Danielsson som kommer upp på passeringen. Danielsson, passering 12.6. 30.08. Just nu fyra. Just nu. Hur långt efter är Lasse Håland exempelvis? Har han plockat in en mer på Svan mellan 6 och 12,6 kilometer? ...29. 15 för Gunde dit ut, och då ska vi strax se Håland här nere långt bort i backen. En annan gulblå kille från Dala-Järna. Han har drygat ut avståndet till Ramström med 12 sekunder. Där kommer Håland där nere. Håland. 20 sekunder på det för att ta ledningen här ute nu. Undrar om inte det är Gunde Svan som har gått bäst mellan 6 och 12,6 kilometer. Det är så.
Här är de ganska lika herrarna. Det är till och med så att Gunde leder här ute nu. För Haaland får 29 och 18. Bild här med 211. Majbäck lägger sig som trea här ute vid kontrollen på 29 och 32. 4 sekunder för Lars-Erik Granström. Ramström då. Och då är han 3,4 sekunder efter ledande Niklas Jonsson. Och sen har vi då Lars-Erik Ramström. Den nya ledartiden vid 16,7 meter. Gunde Svan 29,14,7. Lasse Haaland 4 sekunder efter. Majbäck 17 efter. Ramström som vi nyss såg vid 16. Men har ju fått släppa nu så att... Vi får se hur han kan hålla farten själv här i fortsättningen. Niklas Jonsson är 7. Vi ska se här. Det verkar ju i första hand i en kamp mellan de här två dalajärnekillarna. Det är riktigt väl. Niklas Jonsson får behålla sin andra plats, men Danielsson är 3 på 40-50. Då ska Haaland strax vara på gång in i skidstadion. Startade alltså minuten. Och nu har han tappat några sekunder igen. Och där har vi Haaland. 39:58. Nu är det 9 sekunder. Ja, 8,4 är det mellan Haaland och Svan. Och då ska Majbäck komma strax. 211, Majbäck är förvarnad. Och han är inne i skidstadion där. Ramström går alltså bra just nu. Och avståndet mellan Majbäck och Haaland är inte alls stort. Det är i stort sett lika de två emellan just nu. Trea är han. Men han är bara 6/10 efter Lasse Haaland. Majbäck har gått snabbt här också. Majbäck har gått snabbt. Ja, 10 och... Eller Bergforsen som ligger före spåret där. 40-56 för Thomas, 8:e plats, ja. Utan någon tanke på någon definitiv topplacering. Det förstår jag gärna nu att det går inte. Så då. Ramström 18,4 efter. Niklas Jonsson 59 efter. Och Sven är dock större. Dan Holmgren kan vi notera på 12:e plats där. Och du, det kanske du sa förut. 56-19 för Niklas. Klassisk åkning. Inga trötthetstecken hos Lars-Erik Ramström när han nu tar ledningen med 55-25. Och Porma då minuten sämre. 56-27 för att vara exakt på Poroma. Ramström har dragit från Niklas Jonsson ytterligare 13 sekunder från varvningen. 56-38. Danielsson passerar nu på 56-16. 56-16 för Sven-Erik Danielsson. Som alltså inte är så långt före Unge Wikström. Så 2 sekunder bara. Jaha, då drar det ihop sig. Titta, här kommer Gunde. Och ni vet för det här laget att Haaland startade minuten efter Svan. Som då är uppe i ledning vid 22,7 kilometer med 54-59. Då ska Haaland nu jämfört med Gunde Svan. Kan inte åka med i det tempot. Där, det är 20-21 sekunder efter Svan är han nu.
Svan går ju starkt nu. Han har ju dragit ifrån Ramström med ytterligare 8 sekunder från värmningen. Vad får vi för klocka då? 55-21 för Håland. Då är det Majbäck. Här är Christer som alltså startade 2 minuter efter Gunde Svan och som går bra. Majbäck går riktigt, riktigt bra. Är inte alls långt efter Svan. Jag vill påstå det att han faktiskt leder loppet här uppe. Om du nu hinner fram till 54-59, det är precis. Jag tror att han leder. Ja, 54-58,7 för Christer Majbäck, ny ledare i tävlingen. Han går ju mycket starkt nu. Majbäck är snabbast på det här partiet upp från värvningen. 15 minuter jämnt har han där. En 11-55. Ja, vakterna själva. Då ska vi ha Ramström här nästan till en fin placering. Ja. Vad sa du, det skedde senast? 54 sekunder. Det skedde mer nu. Ramström 1:10:43. Vänner Göran Wikström och Sven-Erik Danielsson närmast. Och sen är det Svan, Håland och Majbäck. Där ser vi också den här Fredrik Tedborn från Rembo skymtade till där. Som var med i början av den här sändningen. Han är inne på klubben. Sven-Erik var 3 sekunder före vid förra kontrollen. Nu är han mer före och där nere kommer också Gunde Svan, va? Ja. Som 4 i den här bilden. Där har han då 1 minut på sig för att matcha Ramström och det kommer han ju lätt att klara av, Gunde. Men det kommer ju hot bakifrån. Vad skilde senast mellan Ramström och Svan? Gunde alltså i ledning vid 29,3 kilometer. 26 sekunder före passeringen. 1:10:08. Och nu är det 36. Drygat ut det med 10 sekunder, ja. Sven-Erik Danielsson går fort nu också. Han har bara tappat 1 sekund på Gunde Svan sista biten. Majbäck matchar Gunde Svans tid här ute vid 29,3 kilometer. Ja, han ledde ju med 1 sekund i förra passeringen. Jag tror att det är han vi ser uppe i höger. Där kommer han. Där, ja. Och har ju en härlig kontroll nu på ryggtavlan där framme hos Håland. Ja, det är inspirerande. Han har ju kollat nu på Håland i stort sett hela tiden. Håland upp mot passeringen. Det här har alltså Ramström 1:10:43. Är nu bara 4 sekunder efter Håland. Men strax kommer Majbäck. Akta på dig, gubbe, där. Du springer i vägen för kameran. 211. Christer Majbäck kommer. Och där han kommer, då kommer han som ledare till 29,3 kilometer. 10 sekunder knappt före Gunde Svan. Där stannar klockan på 1:09:59. Det är 8 sekunder de två emellan. Jojo. Jo. 29,3 kilometer alltså. Och bronset mellan Håland och Ramström. Danielsson är 5:a. 1:26 på 10:e plats just nu. Den här kommer två som åker bra, alldeles särskilt då Lars-Erik Ramström från Östersunds skidbacklund. 1:12 skilde ju Niklas Jonsson och Ramström i förra passeringen. Då vet vi att han var bland annat bara 4 sekunder. Och han stannar för Ramström på 1:21:37. Ramström i ledning på 1:21:37,4, Forma just nu 2:a.
1.22.39,2. 1.01.8 efter. Och Forma fortfarande bakom hans rygg. Att han drar ifrån Haaland. Men att han har tappat lite mark jämfört med Christer Majbäck. Jaha, Majbäck är 16-17 sekunder efter. Men att Christer Majbäck, som bara är 20-talet meter efter Haaland, är 20 sekunder före sig. Just i detta nu. Och Tedborn i mål på lite drygt 2:10. Engtsta på väg ut ifrån varvningen kommer att möta herrar Haaland och Majbäck. För de är väl i stort sett och då är han, har han 1.20.48,7 bakom varandra vid det här laget. Både en liten sväng inne på Fittstadion och så på väg ut. Och då ska alltså Haaland och Majbäck inte vara så förfärans långt borta. Sven-Erik Danielsson går fortfarande mycket starkt. Han förlorar en sekund bara på Gunnar Svan på den sista partiet här. Men han tog in 14 sekunder på Lars-Erik Ramström. Och då innebär det att Sönskar återigen tar ledningen i tävlingen. Här någonstans ska nu Majbäck och Haaland dyka upp. Där ser ni. Och där är Sönskar i mål. Och nu är det Majbäck som är före Haaland. För bara 500 meter sedan så låg Majbäck 20-talet meter efter. Så Majbäck går väldigt fort. Och Jyrki Pons och Loma ifrån Åsarna inne på skidstadion. Här kommer de. En kilometer före den här passeringen så skilde alltså 19 sekunder mellan Svan och Majbäck. Då ska han hamna på en tid på 1.20.30 någonstans. Majbäck. Ska vi se då om Haaland kan haka på Christer Majbäck? Eller om... Ja, han hakar säkert på Lasse. Jyrki Ponsiluoma varvar på 1.23.09, sjunde plats. Och vi får alltså 1.20 och 25 till och med för Christer Majbäck som går, som sagt var, betydligt fortare än Svan just nu. Och Haaland är 10 på tredje plats, 10 sekunder före Ramström. Haaland är trea, 10,7 sekunder före Lars-Erik Ramström. Och Danielsson som är på skepp. Frågan är alltså då om Danielsson åker så fort så att han kan blanda sig i Stilom 8, Ponsiluoma 9 och Holmgren 10. Där har de legat ganska länge de här killarna. Ja, Göran Wikström är en liten överraskning så här långt. Det sista varvet brukar alltid vara hans starkaste. 119. Thomas Andersson är i mål just nu som ledare. Då är för långt efter. Och där har vi Ottosson. Vid 33,4 kilometer, alltså Majbäck 23 sekunder före Svan. Vi kan ju konstatera här att Majbäck, alltså sista kilometern före den här, på Lasse Haaland där på tredje platsen, för att han är som sagt var tillsammans med Majbäck nu och det går ju lite fortare. Ottosson avancerar lite grann placeringsmässigt i fältet. Det ser vi nu på sjunde plats. Han är 2:18 just nu. Tar sig förbi Niklas Jonsson och Thomas Eriksson och Göran Wikström. Otto har höjt tempot lite. En 39-11 kan vi väl höja upp det där till. Är det Poromaa här? Poromaa. Då har han stuckit ifrån. Han har ryckt ifrån Ramström. Precis som han gjorde. Han ryckte inte ifrån på stafetten, men han slog han i alla fall. I brons. Den spännande bronsfighten. Det var intressant med att se hur mycket han har ryckt ifrån Ramström. En 38-26 för Poromaa. Och Ramström är trött. Han har tröttnat. Det syns på hans åkning. Och har man tröttnat så här pass när det återstår en mil, då kan det gå fort ut för. Ja, han ser verkligen sliten ut, Lars-Erik Ramström. En 37-52. Det skulle inte alls förvåna om Poromaa, som såg mycket piggare ut, sticker ifrån och kommer i mål över minuten före Ramström.
En eller ett par bara. En 37-54. Det skiljer bara 1,6 sekunder de två emellan nu. Aj, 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 såg ni? Han snubblade till lite grann där med vänsterskidan. Det var på vippen att han tappade balansen och drattlade om kull Gunde. En 36-35. Jaha. Nej, Ramström kommer att dala i listan. Den sak gigande vid 39,4 km. Fortfarande så är det Christer som går fortast utav allihopa. Han ledde med 23 sekunder över Gunde i varvningen. Och det är mer nu. Tydligt mer. Mycket mer nu. Ni ser ju att det är nästan en minuts ledning för Majbäck över Gunde Svan nu när det bara återstår en mil. En 35-39. Rätt och efter, men som vi har förstått så kommer han att halka än mer efter för att Daniel... De åtta första här så är det Niklas Jonsson och Lars-Erik Ramström som just nu verkar mest slitna och försaktast. ...39,4 km, alltså vi ska ha Ottosson, han kommer här. Det är inte många sekunder efter Poroma som är sexa. Han är bara en sekund efter. Faktiskt den som följer därefter. Han tog in både på Gunde och... Sven-Erik Danielsson och Larry Poromaa. Peter Rune på Lidingö. Han startade minuten före Dennis Andersson och Peter Rune har också gjort en bra lopp. Dennis Andersson 2.07.11. Dennis Andersson 2.07.11,4. Vilka tidhöjden. Och titta här, 176an där vi ser alldeles först i spåret. Är det inte Joakim Svensson ifrån Esbryd? Dök upp lite grann igen. Bra. Niklas Jonsson i ledning nu vid 46 km med en 55-22. Nu också, men mycket mer därtill. Här har vi det röda strecket, där passerades det, var en 54-13. Det är alltså en 09 nu. Har vi Ramström någonstans då? Där nere. 197an i blått, ja. Men ni ser att det är en mycket trött Lars-Erik Ramström som kommer där nere. Och som nu är efter Poromaa, tror jag. För det går inte fort för Lars-Erik. Han har tappat. Ja, Poromaa åker bra nu. Han drog ifrån Niklas Jonsson med 25 sekunder från förra kontrollen. Ja, Ramström har tappat hela försprånget här till Larry Poromaa. Han ledde ju med en minut i tag. Ja, det skiljer en sekund nu, men det är ju ingen tvekan om att Poromaa kommer att vara bäst av de där två. Danielssons ledartid här ute stannar vid 1:53,31. Och så kommer Gunde Svan längst ner i svackan. Nummer 200 som är före Gunde i spåret där är Göran Wikström som vi också gör en fin femmilsinsats här. En och 19 ledde Gunde över Sven-Erik Danielsson i förra kontrollen. Då ska vi se vad det är nu då. En 52 och 10. Det är ungefär samma avstånd. De åker jämt. Om Gunde är där så ska det väl inte dröja så länge. För... Här kommer ju Weibeck. Ja visst, här nere är han. Var har vi Håland då? Det är han som är trea i bilden, va?
Det är Jyrki Ponsiluoma som ligger mellan Majbäck och Haaland. Har täppt till luckan. Ja, Ponsiluoma har ju också åkt snabbt på slutet. Då med lite hjälp naturligtvis utav lokomotivet Christer Majbäck som går väldans fint. Och så går mot en ny SM-titel. Nu är han bara 4 kilometer ifrån en ny seger i SM. Majbäcks ledartid vid 46 kilometer, 1.50 och 58. Och då ska Haaland ju ha minuten sämre tid. Haaland 1.52.02, 1.03 efter. Och då är Haaland 9 sekunder före Gundersson. Vad säger de om det då? Ja, det lutar åt. Danielsson 2.32 efter. Ja, vi kan väl redan nu påja och Dennis Andersson är 10:e man. Men vi har också... Han sa häromdagen, här är Niklas Jonsson, jag på väg in. Ja, han har 1,5 kilometer kvar. Han sa häromdagen då Ottosson att just när det har gällt de stora sammanhangen som VM och OS-startet, det har liksom knyttet sig lite grann. Ja, han har haft lite otur. Kamp alltså nu i första hand om silvermedaljen mellan Gunde och Haaland. Vi tror inte att någon kan göra någonting åt Majbäck, även om vi visar av erfarenhet vet att det kan hända mycket sista kilometerna på en 5 mil. Så Ottosson går väldigt starkt nu. Han är faktiskt den som går snabbast efter Majbäck och Haaland. Tappar bara 6 sekunder mot dem på det här partiet. Niklas Jonsson tar ledningen väl i mål om några sekunder. De tog bland annat en bronsmedalj i stafetten för några dagar sedan. Där är Niklas Jonsson i mål. 2.06.37,8. Och då är han 57 sekunder. Och Jyrki Ponsiluoma. Han har alltså åkt ifrån Ramström ordentligt här på Roma. Men han har blivit passerad av Jan Ottosson. Där har ni på Roma i år. Sista ruta. 2.05.21 för Larry i mål. Han är just nu i teten 1.16.8 före Niklas Jonsson. Jag tror ändå att Larry är ganska nöjd med den här gatt. Lars-Erik Ramström ifrån Östersunds skidlöparklubb. Den applåd han så väl förtjänar. Och Haaland har fått släppa Majbäck. Det är ju intressant i striden om bronset. Och där är Lars-Erik i mål. Ramström i mål som tvåa just nu på 2.05.57. Samtidigt så har vi ett getöga som sagt var ut på övriga skidstadion. Där vi nu ser Majbäck. Här är först Gunde Svan. Men vi ser också som du sa, Majbäck har dragit ifrån Haaland med 50-60 meter ungefär. Om en liten stund kommer ni också att se det. Och Haaland är en 9-10 sekunder för Gunde Svan. När det återstår 1 kilometer att köra. Och då påstår jag att Haaland är tvåa i loppet och Gunde Svan är trea. Det skulle vara märkligt annars. Här är svenske mästaren på 50 kilometer skidor 1990. Christer Majbäck. I gult och blått där bakom skymtar ni Lasse Haaland som alltså inte riktigt lyckats hålla Majbäcks suveräna tempo på slutet. Sven-Erik Danielsson på väg in mot mål. Sista kurvan, ja. När Danielsson kommer här så kommer han som ledare. Där kommer Sven-Erik Danielsson. Vi säger grattis till Danielsson som har varit med många, många år i den yttersta eliten. Och som gör en mycket fin SM-vecka. Och där han just nu är ledare i 5-milsloppet på 2.04.16,7. Nu är Sven-Erik Danielsson i ledning. Och så Gunde Svan som strax i och för sig tar över ledningen. Ifrån Danielsson. Nummer 200 som ni ser före Gunde är alltså Göran Wikström som vi har följt en hel del under loppet och som gjort mycket fint lopp. De har gått så starkt.
och Majbäck är förvarnad. Svan in som ledare, men trolig trea och bronsmedaljör i detta femmilslopp. Vi får strax besked. In på skidstadion kommer nu också Christer Majbäck. Här ser ni honom, full fart på svenske mästaren. Verkar inte alls trött och sliten, 200 meter från mål. Och 50 meter bakom honom kommer Lasse Håland. Och frågan är om Håland blir tvåa eller trea. Mycket talar för att Håland är den som blir silvermedaljör idag. Han har tappat lite på Håland tappat lite på Gunde på slutet där, men jag tror fortfarande att han är några sekunder före. Vi ska se, jag har ett märke där. Han är 5 sekunder före Svan, 150 meter från mål. Här kommer svenske mästaren Christer Majbäck. Etta på 3 milen, tvåa på 15 och etta på 5 milen. Här kommer SM-kungen 1900. Och så kommer Håland. Håland har alltså en kamp emot Gunde Svan. Svan som har 2.02.54. Och det klarar han. Även om marginalen är liten, 4 sekunder till slut. Håland är tvåa och Svan är trea. Det blev en ordentlig kamp om bronset där på slutet. Ja, Lasse tappar ju 4-5 sekunder bara på sista. Hinner han detta? Det är väl precis. Det är 6 sekunder kvar. Han vet om att han har en kamp mot Jyrki, men han missar med någon 40 meter med 1,5 sekund. Och Ottosson går då in på 6:e plats. 3.01,5 efter dagens segrare Christer Majbäck. Och jag undrar om inte Christer står beredd nere hos... Det är väl dags att summera denna 5 mil. Majbäck alltså svensk mästare. Och hörni, titta på segertiden. 2 timmar, 1 minut, 39 sekunder. Och därtill 5 stycken tiondelar. Det här pass Eriksson nia. May well have done enough. Conchella puts on the accelerator and Escuela of Chile puts on two. Escuela can't get past Conchella. He's got to run wide to get past him and Arcanada has taken them. Arcanada wins it. Escuela coming through into second place. The world champion Conchella in third. 1:49. Tänk att det skulle dröja till den sista tävlingen innan det var som vanligt igen. Med Svan och Mogren. Men det är ju inte så mycket som har varit som vanligt denna vinter. Barmark i Holmenkollen. Och så här såg det ut bara några kilometer från reservplatsen i Vang. Men högst upp på åsen, där fanns det ändå lite snö. Men Vang, det är ändå inte Holmenkollen. Inte ens om kungen och hans garde. Natten före tävlingen pågår en annan tävling. I den svenska vallaboden står norrmannen Magnar Dalen till klockan 1 och vallar skidor. I Örnsköldsvik fick svenskarna en kollektiv blackout och vallade bort sig och vallningschef Dalen vill ha revansch. För honom är det också en tävling mot skidfabrikanternas servicemän som står i andra bodar och preparerar skidor åt samma svenska åkare som Magnar. Imorgon bitti ska Torgny Mogren välja antingen ett par skidor som Gerhard Taller här har preparerat eller också de som Magnar Dalen har fått hand om. Det här är ett, ja, det är ett professionellt yrke där man tävlar om att vara bäst. Så tror jag man måste se det. Och nu pratar vi om tävlingen mellan servicekillar och nationella teamet, men det är en jättetävling mellan de olika nationerna. Om du tittar runt i barackerna runt omkring nu så håller alla nationer på. Vem av oss som är dyktigast, det vet vi inte förrän resultatlistan kommer imorgon kanske. Alla vill testa nya grejer, nya försök och gör en vetenskap. Men vi klarar säsongen med, ska vi säga, 5-6 olika vallningstyper och det var allt. Och skulle man testa 50 som finns på marknaden, då är man död här. Då glömmer man de riktiga grejer. Vad är det som gör en vinnare? Varför vinner inte Torgny Mogren över Gunde Svan, trots ett perfekt utgångsläge? Med ledning 2 kilometer från mål, med Gundes tider att gå på, och med krafter till en rejäl spurt.
Är det en liten gnutta mer talang som gör 5 sekunder på 5 mil? Eller är det ett uns effektivare träning? En aning hetare segervilja? Eller är det bara tillfälligheter? ...29 segrar har Gunde Svan vunnit i världskuppen genom åren. Man vinner inte 29 gånger, bara på tillfälligheter. Den här säsongen har vi känt att de svenska skidherrarnas världsherravälde har varit hotat. Ändå har Sverige faktiskt fler åkare i världskuppens topp i år än någon gång förut. Och om Gunde Svan har man sagt att han skulle vara mätt på segrar. Kanske har tappat stinget. Men Gunde ville verkligen vinna årets världskupp. Men han förlorade den med 1 poäng till Vegard Ulvang. Ändå känns Gunde efter gårdagen som den store vinnaren igen. Han har vunnit 3 världskupplopp i år. Och den stora segern kom i Norge igår när han slog en vilt spurtande Mogren med 12 sekunder på sista 2 kilometerna. Hur viktigt var det för dig med den, att få sluta världskuppen i den här segern? Ja, det var ganska viktigt faktiskt. Du har inte fick vinna den totalt, så var den här segern minst lika bra. Är det viktigt för ditt eget självförtroende för nästa säsong? Nej, ja, det har jag väl ändå. Så det är så fortfarande. Men det känns mentalt bra helt klart ändå. Det måste ju också vara lite bra gentemot konkurrenterna då, och visa att Svan inte är slut. Ja, det är som det här sitter ju i längre, det är en miss Növik om man ser på säsongen som helhet. Åke Jönsson fick inte sätta punkt för sin tid som norsk förbundskapten med någon fullträff i den allra sista tävlingen. Men under hans 3 år som förbundskapten har norrmännen flyttat fram positionerna steg för steg. Och den gula ledarvästen, den satt säkert på Ulvang igår. Han vann världskuppen utan att vinna en enda deltävling. Men istället har Ungebjörn Däli blivit Norges vinnare. Och 3 italienare går bland de 10 bästa, vilket avstamp för nästa säsong med VM på hemmaplan, då inte minst de italienska damerna blir att räkna med. Manuela Di Centa har vunnit 2 världskuppsegrar i år och slagit in en kil i det sovjetiska blocket. Skidkungen, det är i omvärldens ögon Gunde Svan. Och efter gårdagens seger fick han frågan av en norsk journalist: vem blir din värsta konkurrent nästa år? Gunde svarade: det blir en svensk. Ett seglingstelegram så den svenska båten dök. Biondi expected to win the Olympics, but that man, Anthony Neste from Suriname. Experience behind him, they can call on a lot of talent and a lot of similar experiences of being in finals like this. And the starter's orders in their way. Biondi with a great start, remember he's 6'5" tall. Neste in the middle of the picture going fast too, but remember Neste is strong on the finish. He's trailing right now. Kulikov in 5 is also going very well. Michael Gross, that's in there, right at the bottom of the picture. The albatross, they call him. Tremendous arm span or wingspan. And it's Gross at the first 50, 24.59, under world record pace. And Biondi is now challenging in lane 1. Gross to the first 50 as expected, perhaps, with that tremendous height and reach. But they're now all coming back together. Gross and Biondi from outside lanes leading the field here. It's tremendous. Now Neste in lane 4 coming through in the last 10, 15 meters. So Neste is coming through. There's 5 meters to go. It's Gross and Neste. Who's going to get the touch? Neste with a poor finish, but he gets the gold. Anthony Neste. Remember we said he was going to have a slow start, but watch his finish and he came through. And that's going to surprise a lot of people. He's not going to be allowed to leave the pool as quickly as that also. That's confirmation.
Nesty with the gold, Gross with the silver, and Kulikov from the Soviet Union with the bronze. And very good time. Join us in four. So this race is really on. It's exciting now. This girl could win the gold, but the Americans are pushing hard. Yes, Haley Lewis, the Australian crowd right behind her, and Evans in the middle there.